Idag högtidlighåller försvaret de svenska truppernas så kallade närvaro i Afghanistan. Jag har en hälsning från några afghanska ungdomar som jag har talat med i Bamyan. Hakim, Abdullahi, Zekerullah, Ali, Mahmadjan, Kamid, Parvin. De känner sig alla förminskade som människor i åsynen av alla utländska trupper. De vill ha tillbaka talibanerna. I uniform. Zekerullah, 14 år, berättar att han går vilse med sina boskap i det väldiga moln av sanddamm som militärkonvojerna river upp. Abdullahis far dödades av talibanerna, men säger att hämnd inte kan väcka hans far till liv. Av förespråkarna för ockupationen bemöts han med iskallt förakt och svaret att han är för ung för att förstå lidande. Och att talibanerna borde ha dödat honom också. Men Abdullahi och hans vänner i afghanska ungdomens fredsvolontärer, Afghan Youth Peace Volunteers, han har efter bara några år visat sig vara till en genuin afghansk fredsrörelse. De arbetar nu fram ett förslag på ett internationellt medlingsteam att överlämnas till FN, NATO-förband och krigsherrar. Till sin hjälp har de Dr. Ramazan Bajsadorst. Vid det korrupta afghanska valet hamnade Bajsadorst på tredje plats utan representation i parlamentet. Vid en frågestund i radion Studio 1 med försvarsminister Sten Tolgfors hävdade Tolgfors att dessa afghanska ungdomar inte var representativa för det afghanska folket. Särskilt inte afghanerna i vår del av Afghanistan, som han uttryckte det. Hur länge den ska förbli vår del av Afghanistan, det har han däremot inga besked om. Men miljardbyggda permanenta militärbaser sida vid sida med de väldiga flyktinglägren talar sitt eget språk. Och nu planerar man alltså dessa hyllningar till svenska militärer i vår del av Afghanistan. Samtidigt får vi kriget som kvällsunderhållning i form av tv-dokumentärer som Krig för fred. Vi ska lära oss att krig är det enda sättet att leva. Den 1 mars sköts 9 barn ihjäl, mejades ner en efter en av amerikanska Apache-helikoptrar medan de samlade ved i bergsluttningar i Kunar-provinsen i Afghanistan. Vem hedrar dem? Vem nämner deras namn? Deras namn lästes upp på långfredagen vid en blomsterceremoni utanför Hancock flygbas i USA. För militärens senaste landvinning, obemannade fjärrstyrda stridsplan, så kallade drönare. Därefter arresterades 37 av deltagarna i aktionerna när de försökte blockera infarten med sina kroppar. Två av de arresterade var rullstolsbundna. Den äldsta var 91 år och bror till legendarisk fredskämpe Daniel Bergen. Ta hem trupperna från Afghanistan. Bli vän med afghaner. Civilt, öka biståndet, ta hem trupperna. Tack.